Lasse Holm fyller 80 år, ställer in turnén, finns en viss tid kvar i livet. 80 är ingen ålder som går hem hos Lasse Holm. I en intervju med Hänt berättar han nu om tankarna kring att åldras och varför han ställde in hela vårturnén. Man börjar tänka att det finns en viss tid kvar av livet, säger han till Hänt. Lasse Holm fyller 80 år, men än är pensionärslivet inget för honom. Istället är kalendern fullbokad med gig och evenemang. Den stora kärleken för musiken och underhållningen håller honom igång. Lasse Holms ord om åldrandet, därför ställde han in vårturnén. Efter framgångarna i Så mycket bättre blev det klart att Lasse ger sig ut på en vårturné, men plötsligt kom beskedet att denna ställs in. Nu berättar han vad det var som avgjorde beslutet. Jag hade blivit så otroligt uppvaktad av alla efter Så mycket bättre, att jag skulle göra det och det och det. Man blir lite lätt förförd. Jag hade möten med lite olika produktionsbolag och de ville så gärna göra en vårturné och jag sa ja. Sen tittade vi efter i min agenda och då såg vi att hjälp, hur ska jag hinna det här, säger Lasse och fortsätter. Usch, sa min fru, nu får du skärpa dig, tänk efter, och då blev det så att jag tog tag i det här på en gång och sa det går inte. Det blir för tufft, det har inget med åldern eller min fysik att göra, utan just med tid. När det gäller Lasses hälsa är allt strålande och han tror att han hittat nyckeln till hur han lyckats hålla sig så pigg som han gjort. Det är väl privilegiet att ha bra gener, sen att man har försökt hjälpa sin gamla kropp att vara alert. Med en åsnas envishet har jag alltid predikat att det är viktigt att man tränar. Sen att man har ett bra kostintag och också att jag får jobba med faktiskt kreativa och begåvade människor, det är min stora lycka. Det gör att jag är på tårna, säger han. Hur känns det att bli just 80? Jag känner mig som jag gjorde på 80-talet och då var jag typ 45. Det är ingen skillnad egentligen, mer än att man börjar tänka att det finns en viss tid kvar av livet, vet, tänker man på då och då. Men jag har så himla kul och det går så bra. Så firar Lasse Holm 80-årsdagen, de flyger in från Milano. Men oavsett hur ung Lasse känner sig så väntar nu en 80-årsdag. Vi ska fira med familjen på ett fantastiskt ställe. Har du önskat dig något speciellt? Bara att alla ska få vara friska och hålla sams och ha en fin tid tillsammans. Pojkar, pojkvänner, flickvänner och allt sånt där som gör en familj intakt. Det blir barn, barnbarn, respektive. De flyger in från Milano, Köpenhamn, Stockholm och lite andra ställen.